kan julen börja. Ja men tjenare allihopa. Skål för julen. I'm dreaming of a white Christmas. Nej men hallå där. Idag tänkte jag göra en halvideo, en hösthal. Det är inte så mycket grejer, men det är väldigt, väldigt bra grejer. Det är lite statement pieces för hösten. För jag behövde liksom hjälpa min garderob lite på traven nu inför hösten. Och jag är så nöjd. Jag tycker vi börjar med Big Book. Och det ser ju ut som att jag handlat jättemycket grejer, men det här är bara en sak. Och där har jag handlat en jacka eller en kappa. För jag har varit ute efter den perfekta höstjackan. Kom fram till att det är att jag vill ha en höstkappa som jag kan ha liksom lager på lager under, så att den inte är så tjock. Men jag vill att den ska vara lång så att det blir så dramatiskt. Och den här är perfekt. Den här kostade bara 799. Eller bara och bara, men alltså, för en sån här tycker jag att det var så jävla bra. Den ser ut så här och ni ser ju ingenting nu, men det kommer komma upp klipp när jag har den på mig. Och den är liksom perfekt blandning mellan att vara lite rak och maskulin, men samtidigt väldigt mjuk i formen. Alltså den faller ganska mjukt, den är liksom inte hård, men den är fortfarande rak, så det är så här en perfekt blandning. Det enda negativa är att det fastnar hår på den. Fast det har ju också med mig att göra, för att alltså, jag fäller så mycket hår. Alltså, det är inte ens kul. Alltså, alla mina kläder, allting är alltid helt håriga, så det är jättepinsamt. Och så, ja. Men mycket bra. Till min perfekta höstjacka behöver jag ju också en perfekt höst halsduk. Och jag hittade en på Monki. Den här kostar 200 spänn och det finns jättemånga som är typ exakt samma modell på typ alla affärer. Jag köpte faktiskt inte en svart, utan jag köpte en ljusgrå halsduk. Och den är bara så här väldigt lång, jättemjuk. Ni, alltså så härlig. Inte alls sticksig eller någonting, alltså jättemjuk. Och sen har den bara lite så här fransar här. Ja. Typ alla har en sån här halsduk. Det är också lite pinsamt. Man går på stan och så bara ser man dem med exakt samma halsduk. Ah, ja. Jag älskar den. Också att få med den här varje dag. Och den är perfekt. Jag var inne på H&M och jag köpte en klänning faktiskt. För att speciellt nu på hösten, alltså då känner jag verkligen så här. Alltså jag har aldrig klänning på mig. Men jag uppskattar väldigt mycket alla plagg jag kan ha tights till, för att jag hatar byxor. Och den här klänningen var liksom helt perfekt, och jag ska börja använda klänningar mer, har jag kommit fram till. Det är en basic klänning, det är liksom en trikåklänning. Och den är grå, fast lite så här, alltså den är inte helt grå utan den är lite sprakig typ. Och den kostade 149, alltså jag älskar H&M's sån här bas. Plagg, alltså det är de bästa. Och den ser bara ut så här, den är liksom tight på ovansidan och på armarna, men sen så flingar den ut här nere. Och den är jättegullig och den passar så himla bra till min jacka, för det är jättesnyggt när man har en väldigt lång jacka att ha liksom kortare och sen har man liksom tight. Sen har jag varit inne på Sneakers and Stuff. Och jag älskar Sneakers and Stuff. Alltså, allt där inne är så jävla mycket goals. Till min perfekta höstoutfit här som jag köpt, så behöver jag också en mössa. Jag köpte en svart mössa. Och den är liksom bara så här basic. Så jag har ett litet märke där. Och jag tycker att den var så här lagom typ. Alltså den är lagom tight på huvudet, lagom liksom längd, alltså den hänger liksom lite, fast den hänger ändå inte.
Så jag tyckte den här var jättebra och den var jätteskön och den kostade 200 kronor. Sen har jag sparat det bästa till sist. För jag har köpt ett par nya skor på Sneakers and Stuff. För att när jag då hade, för de här köpte jag sist. Och när jag då hade alla de här bra höstbasplaggen, jag hade liksom min jacka och min halsduk och min mössa. Då började jag tänka att gud, jag behöver ju faktiskt ett par höstskor. Och sen kom jag fram till att jag tycker inte om höstskor. Jag tycker bara om sneakers. Så då tänkte jag, varför inte köpa ett par nya sneakers som höstskor? För så länge det inte snöar ute så går det faktiskt att ha sneakers. Man kanske inte kan ha tygskor, men det går ju att ha ett par rejäla sneakers. Det är ett par Air Force One från Nike. Och alltså, oh my god! Jag har ett par vita, låga Air Force. Och jag tycker inte att de svarta låga tycker inte jag är snygga. Alltså det är så här, de vita höga inte snygga, de svarta låga inte snygga. Men de vita låga är skitsnygga och de svarta höga är jävligt snygga. Alltså det här är jag i en sko. Och jag älskar dem, för grejen är att de är jätterejäla. Alltså det är liksom rejäl sula, det är liksom, de är rejäla, så att de här kan man ha även fast det inte är sommarväder ute. De är ju en väldigt basic sko, men jag vet att jag kommer använda de här så jävla mycket. De kostade 1099 och jag är så kär i de här och jag är kär i allt jag köpt. Alltså den här outfiten jag köpt. Alltså hela jag är ju en grå skala. Alltså jag har ju bara svarta, gråa, vita kläder på mig. Ja. Men jag älskar det och jag älskar kläderna jag köpt och jag är så jävla nöjd och jag hoppas att ni tycker om den här videon. Ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå! Alltså gud guys, min pall är trasig. Alltså kolla på det här.